Det är väl kanske mest rimligt för oss att börja det här veckans avsnitt där vi slutade förra veckan i landet som jag har haft täckt med presenning i 3 år. Jätteroligt att se att ni verkligen uppskattar det innehållet och ser resultatet. Jag har varit all over the place kan man säga den senaste veckan med det här kvarteret. Det har varit så jäkla roligt att jobba med. Jag har gått omkring flera gånger liksom och bara sett hur det ser ut och tittat på huset och tänkt på alla växter och sådär. Men jag måste också påminna mig om att det här är nu första året efter att den här delen har legat i träda. Och jag behöver inte förhasta mig och göra liksom allt som jag vill göra just i år. Hålla tillbaka lite grann. Men jag måste slutföra grävningen och jag har ju bara den här lilla biten kvar. Det är nämligen så att i ett av mina tunnelväxthus så står det majs. Och majs, det vet ni, den gillar inte att skolas om. Man sår den i pluggbrätten eller små krukor och sen ska den helst ut. Och den ska ut nu. Så att lite brådis här nu med att få klart allting. Så att jag gräver. I morgon kommer ett tonårsbarn och hjälper mig att göra det sista med gången. Och detta är ju alltså den sista gången som ska göras i ordning för i år. Och det känns helt overkligt att vara i början av juni och att det är på G. Så där ska det ut en markduk och träflis. Och därefter ska det göras en brädkant. Som du ser här så är ju... Det har byggts på en del jord kan man säga. Sedan jag började odla här, då var ju allting i marknivå här. Och sen är det täckodling i, ja det är ju i över 10 års tid som har liksom byggt på hela det här fantastiska jordlagret. Så det är lite sånt som min vecka har gått åt till. Och vi kommer väl tillbaka hit tänka i slutet av avsnittet. Vi ska gå och kika på lite andra saker nu. Glöm inte bort att om du gillar den här typen av innehåll och tycker att det är kul att följa med så lämna en tumme upp och gärna en kommentar också som tack för titeln. Då blir jag så glad. Det mesta är utplanterat nu i min köksträdgård, början av juni. Men det är flera år sedan jag var så här sen med mina utplanteringar. Det känns ganska ovant att inte ha mängder med mat och skörda i köksträdgården redan. I år har jag ju lagt allt mitt krut på att göra ett extra bra grundjobb i köksträdgården och komma i fatt. Och sen sätta ut växterna senare. Men när de väl kommer ut alltså, då växer det otroligt bra. Egentligen tycker jag att det är lite tråkigt att inte ha varmbänkar och kallbänkar med väldigt tidig skörd här ute på friland. Som jag brukar ha. Den tidiga odlingen är den allra roligaste tycker jag. Men det har jag ju istället haft i mina tunnelväxthus. Och sen har jag ju en köksträdgård till vid min frustuga, mitt lilla kontor på byns berg. Och där finns faktiskt mer att skörda än här hemma. Och du ska få följa med dit sen under sommaren också och se hur det ser ut. Det här är alltså mitt stora tunnelväxthus. Så det är 45 kvadratmeter stort. Jag satte upp det 2015 tror jag. Och då var det första delen fram till dörrposten här. Så lite mindre och sen byggde jag ut det 2017. Så att nu har jag liksom dubbel yta. Och det här är inte min bästa plats att odla på sommaren. Det här är min bästa plats att odla på vintern och våren för de riktigt stora skördarna. Min mathållning har blivit 100% bättre. Alltså vi skördar så mycket mat och ökar liksom hela
produktiviteten i köksträdgården genom att ha den här ytan. Så tvärt emot vad många tror så är då växthuset för mig inte liksom sommarhalvårets stora grej, utan det är just på vintern och den tidiga våren, men också förlänga säsongen sen på hösten. Så det är en jätteviktig plats. Och här inne har jag ju skördat då sen i mars. Vi har ju tittat på de här växterna som står alldeles nedanför mig, och då är det mycket kål, olika örter, och sen har jag sprängt in lite blommor och sånt där också. Och den har ju gett skörd jättelänge. Lite längre bort här i växthuset så har jag mittenbädden, och här har det varit mängder med bladgrönsaker, örter också, spenat, alltså allt sånt där som vi äter jättetidigt. Nu har jag kvar i landen som ska skördas en hel del sockerärtor som ger skörd nu. Vi har bondbönor som kommer ge skörd i början av juli, tror jag. Det är lite senare i år än vad det brukar vara. Jag har mycket lök, jag har morötter, och sen är det ju alla de här fantastiska sommarblommorna. Men jag tänkte att vi skulle kika just på blommor lite nästa vecka, när det är Vankas skolavslutning och är lite roligt att pyssla med det. Så en jätteviktig plats, och just i år då så är jag ju lite senare med utplanteringen också av de här grönsakerna som ska växa här under sommaren. Men på sommaren så ersätter ju tomater, paprikor, gurkor, meloner och såna saker de här vårgrönsakerna, och precis i det skiftet är vi just nu då. Så det är en rolig plats. 45 kvadratmeter stort är det här tunnelväxthuset. Sen har jag ju det lilla tunnelväxthuset som är 20 kvadratmeter, och sen har jag ett litet rött glasväxthus, och jag har ytterligare ett litet växthus som ligger som en liten uppmuntran till mig att vänta på att sättas ihop faktiskt. Ytterligare en otroligt bra sak när man har ett växthus, det är att man kan ha plats att driva upp plantor som kommer jättefint i en lugn och skyddad miljö. Så här har jag det är som en bänk ovanpå en blivande kompost med 6 pluggbrätten och lite mindre sån här tråg då. Och allt detta är grejer som är sådda nu i maj. Så det är en hel del bladgrönsaker, det kommer med betor, bönor, sallad, lök, sommarblommor, örter och kål såklart. Det här avsnittet får ha lite tema med kål. Och en av de sakerna som har kommenterats mycket i mina sociala medier senaste veckan, det är just broccoli, eftersom jag börjar skörda broccoli nu här i tunnelväxthuset. Så jag tänkte att jag skulle skola om ett gäng broccoli till er, berätta lite grann om hur jag odlar kål och ge lite tips. För det är faktiskt fortfarande en väldigt fin tid att så kål nu, även om vi är mitten av juni. Om du är ny med att följa mig och min köksträdgård så vet du kanske inte att kål är de växter som jag tycker är allra roligast att odla. Och jag har också blivit väldigt bra på att odla kål. Jag odlar kål under nästan hela året på olika sätt och på olika platser. Och jag sår kål vid väldigt många tider. Jag sår på vintern, jag sår på våren och sommaren, ibland på hösten också för att odla inomhus. Och just den här kålen i pluggbrättet är sådd i maj. Och det är ju en hel del kål. Jag nämnde min lilla köksträdgård vid mitt kontor på berget tidigare. Och där har jag flera nya bäddar som väntar på plantor med kål också. Och så har jag en hel del här hemma med som ska odlas med kål med. Så att det behövs en hel del växter faktiskt. Och i juni nu så går det fint att så snabbväxande spetskål till exempel. Broccoli, tidig blomkål, grönkål, svartkål, brysselkål och de här senare sorterna av huvudkål som har lång utvecklingstid, de är det lite sent för. Men annan kål går utmärkt och så. Och jag sår gärna kål i soil blockers som vi har kikat på tidigare i den här serien. Eller i pluggbrätten. Då ger det väldigt många plantor på liten yta och det är ju väldigt praktiskt. Broccoli är ju en grönsak som väldigt många vill odla. Och jag tycker det är skitbra. För broccoli är kanske den allra mest prisvärda och bra kålsorten att lära sig odla. Ekologiskt odlad kål som man köper i matbutiken är väldigt dyr. Broccoli i synnerhet. Och den är också väldigt hårt besprutad. Så det är väldigt stora vinningar att lära sig att odla det själv. Och broccoli tycker jag att man ska förodla.
När man sår direkt i landet så funkar det visserligen, men det blir ganska jobbigt att hålla ordning på sådden eftersom plantorna ska sås på väldigt stort avstånd. De blir helt enkelt väldigt stora när man odlar dem och sköter om dem. Så jag förodlar i soilblocker då eller i pluggbrätte. Och det som är fiffigt med pluggbrätte, det här är de sorter som jag använder själv och också säljer när jag har föredrag. De har en ganska stort hål på undersidan. Så att man behöver liksom inget hjälpmedel för att trycka ut plantorna. Utan man bara stoppar in fingret och utan att skada sig nämnvärt så lossar man den här lilla plantan och kan få upp den. Så på den här brickan är det helt enkelt väldigt lätt att få upp en väldig massa plantor. Och som du ser så har jag sått olika sorter. Jag har kål, lök, här är en bronsfänkål som inte har grott. Och sen är det mangold resten. Så att jag sår liksom rad för rad. Långa rader eller om man vill kan man vända på det och så korta rader. 1 eller 2 frön i varje plugg. Och när de har kommit upp och är så här fina i storlek, 2 blad, ett tredje på gång kanske, så är det dags att skola om. Och ju tidigare man skolar om desto bättre. Så det är vad jag ska göra nu. Och jag har förberett backar helt enkelt med krukor med jord. Från pluggbrätte så skolar jag alltid om i den här storleken av kruka. Den är 7,5 cm stor i diametern. Det är en hållbar kruka som är gjord av återvunnen plast, den är svensktillverkad. Och den håller jättelänge. Vet du att du vill odla så ska du absolut satsa på sådana här saker som man kan använda om och om igen i odlingen. Jag fyller upp backar med jord så jag har en liten trave här. Så då blir det enkelt här med nästa steg. Och det är så himla enkelt. Jag börjar med att trycka hål med fingret i varje kruka. Det är löst packad jord, väldigt, väldigt enkelt. Det går snabbt. Man kan vattna jorden innan om man vill, men nu ska det bli regn i eftermiddag så det kommer att sköta sig själv. Jag trycker hål hela vägen ner i botten. Och sen bara pluppar jag upp min planta. Här hade slunkit ner 2 frön, då delar jag lite grann på pluggen. 2 fina. Och sen stoppar jag ner den i krukan så att den precis ligger i hålet. Och trycker till så att den kommer hela vägen ner. Så ner med den och sen så hela vägen ner i botten. Och jag vill alltså att min kål ska vara nerplanterad som det heter. Med jord upp till första bladparet. Att plantera ner kålen så där som jag gör nu har ingen betydelse för kålens liksom välmående direkt. Men plantan blir väldigt stadig när den här skälken så att säga mellan frö och första bladparen kommer ner en bit under jorden. Broccoli finns i en jättestor mängd av sorter. Och just det här är en sort som heter Hirsia. Och den är en familjefavorit här hemma med väldigt långa skälkar. Och små broccoliskott. Nu fick det bara plats plantor till en sort i backen. Kålsorter ser nästan identiska ut när de är små. Svåra att skilja åt. Jag har en blomkål här intill som behöver skolas om också. Men om jag sätter den i samma och inte märker upp tillräckligt väl så kommer jag aldrig se skillnad. Därför sätter jag i
Resten av krukorna sätter jag mangold som ju ser helt olika ut. Så då blir det jättelätt för mig att se skillnad. Om jag ska ge mig på att sammanfatta lite kålomplanteringstips så blir det följande. Plantera om växten när den fortfarande är liten. När den har bra växtkraft och är liksom på G. Så fort den har stått och stampat för länge i ett brätte där det är väldigt lite jord, det är näringsfattigt, det börjar bli trångt och det börjar bli ont om fukt och sådär. Så blir det långsammare för växten sen att hämta hem när den väl kommer ut i landet. Så att plantera om när växten är ganska liten. Plantera ner kålen till tillväxtpunkten i den mån det går. Men inte så himla lång skälk innan bladparet. Och använd en väl gödslad jord när du planterar kål. Kålen är väldigt näringskrävande. Och om du köper jord så är det, alltså skulle jag säga urnjord faktiskt. För den är extra gödslad. Plantjord går också jättebra, men urnjord är det bästa. Använder du kompostjord så är det toppen. Jag hade ingen kompostjord kvar. Om ni kommer runt och kikar på andra sidan växthuset här så ser ni att det är alltså massa tomatkrukor där. Och de har slukat all min kompostjord. Där har du lite kåltips. Omplantering. Och glöm nu inte att så kål för 1000 gubbar i juni. Fick ju lite exempel där på saker som funkar. Då börjar vi om med nästa rad. En del av kålen som jag skolar om nu ska faktiskt växa. Precis bakom mig här, där jag har lämnat plats för blomkål. Jag har också plats i andra delar av köksträdgården för broccoli, mera spetskål och vad det nu är jag har sått. Jag har en fantastisk kålsort som jag har på G nu också ska skolas om som heter portugisisk kål som jag inte har odlat förut. Och den är ett väldigt löst knuten huvudkål med dekorativa blad som har en väldigt mjäll och fin struktur. Den är snabbväxande, så den kan du också så nu från frö i juni då. Och så finns det en kålsort som ni har frågat efter att ha kikat i mina sociala medier. Och det är den här lilla fantastiska som ni såg innan jag satte mig. Vad är då detta? Och det här är en kål som jag själv ska så idag faktiskt. Och detta är en prydnadskål. Det finns prydnadskål som har olika färger. Så jag odlar röd, rosa, violett, vitaktig. Och de får, alltså, hur ska man förklara? De växer som en liten palm. Och får som en blomma liksom längst upp nästan. Och den växer sent på säsongen. Den är mycket köldtålig. Man kan använda den i buketter. Och den är ju bara så vacker i landen, eller hur? Prydnadskål, glöm inte bort det. Det är redan tomater här. Ni kanske vill veta vad jag har satt på den här fantastiska platsen. Det är tomater, rödbetor, potatislök, betor, mer tomat, mer potatislök, paprika, cikoria, mer tomat. Och så fortsätter det och fram hit nästa gång vi ses så har jag satt majs, banne mig. Men för att det ska bli verklighet så måste jag ju ligga i med grävningen. Tack för att du har tittat idag. Hoppas att du tycker det är roligt att följa med och känner dig inspirerad. Lycka till med odlingen och läs gärna mer på www.sarabackmo.se. Hej då!